Då ska vi se. Vi har Kevin som köper tak och golvlister till ett rum. Han köper samlagt 40 meter list till ett pris av 1240 kronor. Taklisterna kostar 25 kronor per meter och golvlisterna 35 kronor per meter. Hur många meter golvlist köper han? Jag börjar med ett antagande. Antag. Att. Antal. Meter golvlist är X och att antal meter taklist är den totala längden av list. var 40. Och så tar jag det. 40. Minus antal meter golvlist, alltså 40 minus x. Där har vi de där två. Anledningen till att jag valde x här till golvlist. Det var att det frågades efter hur många meter golvlist man ska köpa. Och då får jag ut mitt svar. Annars måste jag ju räkna ytterligare ett steg här. Då. Och det jag gör då är att jag tar priset för golvlisten som var 35 kronor. Så att jag tar det 35 och multiplicera med antal meter golvlister jag köper, 35 gånger x plus 25 för taklisten, 25 och multiplicera det med 40 minus x och det här tillsammans det skulle bli 1240 kronor. Så vi tar och multiplicerar in 25an, tar bort parentesen. Vi har 35 x här, 35 x plus 25 gånger 40, det är lika med 1000, Subtraherat med 25 stycken x är lika med 1240. 35 x minus 25 x, det blir 10 stycken x plus 1000, Det är lika med 1240. Jag tar och subtraherar 1000 på båda sidor. Så får jag att 10. 10x är lika med 240. Dividerar med 10 på båda sidor för att x är lika med 24. Så det betyder att han köper 24 meter golvlist. Så svar. Han köper 24 meter golvlist.